Hej allihopa och varmt välkomna hit till ännu ett seminarium här på Newman Bilda-scenen. Jag heter Magnus Sundell, jag jobbar på Studieförbundet Bilda som är något av huvudarrangör för allt som sker på den här scenen, men vi samarbetar kring med väldigt många olika organisationer, inte minst Newman-institutet som kanske har som namnet Newman Bilda-scenen. Hoppas ni har fått en sån här program, en sån här programfolder, står allt som sker här måndag till torsdag. Annars finns det på materialbordet när ni går härifrån. Som sagt, vi samarbetar med många olika organisationer. Nu är det ett seminarium som Erikshjälpen har tagit initiativ till. Och som medarrangör finns också World Childhood Foundation och naturligtvis Studieförbundet Bilda. Rubriken är Har du barnhemskoll? Ett samtal om hur vår vilja att göra gott kan göra ont. Jag ska lämna över ordet till vår samtalsledare här, Kattis Ahlström, för att presentera seminariet och de medverkande. Varsågod. Tack så mycket, Magnus. Du ska sätta på en mikrofon. Nu var den på. Tack så mycket, Magnus. Och varmt välkomna hit. Vi kör igång med en gång, tänker jag, prata om just det här med om barnhemskoll och den här knepiga frågan kan det ju vara om huruvida man gör gott eller ont när man bidrar till barnhem. Och jag vill också börja med att säga att Anna här behöver kila iväg snart, så du får börja snart. Anna Ekstedt, senior utredare på Jämställdhetsmyndigheten. Ser du inte så senior ut precis, men du är det. sen har vi från Childhood har vi Britta Holmberg, programchef. Och vi har också Annika Billing, SOS Barnbyar, och sist men inte minst Daniel Gran, generalsekreterare på Erikshjälpen. Men du får lov att börja, för man tänker sig att vad gör då Jämställdhetsmyndigheten här när ni ska prata om barnhem? Mm, ja, nej, men det kanske inte är den första, alltså en, när man har ordet namnet Jämställdhetsmyndigheten så kanske man inte tänker barnhemsturism och den naturliga kopplingen så. Men för det första ska jag säga att Jämställdhetsmyndigheten är en av Sveriges nyaste myndigheter. Vi startade upp i januari i år. Och vi har som mål att samla kraften i Sveriges arbete mot för jämställdhet och omsätta regeringens politik i praktiken. Mm. Och vi har då en rad olika uppdrag inom mäns våld mot kvinnor, men vi har också fått ett väldigt operativt uppdrag vad gäller att vara nationell samordnare mot alla former av människohandel. Och det är då människohandel för alla typer av exploatering, både vuxna och barn, så det är människohandel för sexuell exploatering, människohandel för arbetskraft, tiggeri etc. Och vi har också ett specifikt riktat regeringsuppdrag som rör sig om att arbeta mot människohandel barn, men också alla former av sexuell exploatering av barn. Och det här är ett uppdrag som gick över från Länsstyrelsen Stockholm i årsskiftet. Så att det är ett uppdrag som vi fortsätter över in i myndigheten. Och vi har nu redan ett etablerat samarbete med Childhood och även ECPAT och Erikshjälpen i det här arbetet. Och det är helt enkelt så att vi har sett, och även då regeringen har sett, att barnhem är någonting som bidrar till en form av människohandel med barn. Att faktiskt är det så att de här barnen kanske inte ens är föräldralösa. Jag vet att Childhood kommer prata mer om det. Håll mycket lite högre. Så. En stor del av barnen har föräldrar i livet, 80% faktiskt. Och att det är barnhem som drivs av oseriösa aktörer som driver för att tjäna pengar på grund av att det finns en efterfrågan hos turister. Turister oftast i god tro luras att tro att det kan vara en bra sak att åka och besöka barnhem. Du blir uppsökt till exempel i Kambodja där vi var. Så kommer det fram guider eller andra som säger kom till vårt barnhem, kom och stöd vår verksamhet. Och man går dit och tänker inte på att jag är en av de 1000 som kommer till det här barnhemmet årligen eller kanske till och med i veckan. Vissa barnhem tar emot busslaster av turister som alltså kommer att titta på barnen som om de var turistobjekt. Mm. Och dessutom som kanske inte ens behöver vara där. Att de faktiskt har tagits ifrån sina föräldrar
Och att föräldrarna utan liksom stora möjligheter och på grund av fattigdom lämnar över barnen och i princip skriver över sitt föräldraskap till ett barnhem i tron om att de ska få ett bättre liv, att de ska få utbildning och ha det bra på barnhemmet. Och det kan vara allt ifrån att man betalar några säckar ris per år till ganska mycket pengar. Och barnhemmen drivs då av aktörer som tjänar pengar på verksamheten ganska ofta. Och dessutom att det är också barnhem som faktiskt startas upp av sexuella förövare i vissa länder där man inte haft en koll, utan det har funnits möjligheter för personer från våra länder att åka till exempel Kambodja och starta upp ett barnhem. Mm. Och det är också väldigt tydligt att man ser när turismen har ökat. Jag bodde själv i Kambodja för mer än 10 år sedan. Då fanns det inte alls lika många barnhem som det finns idag. Och att barnhemmen har liksom växt fram längs de stora turistrutterna i landet. Så tar man ett litet busstopp, går ut och tar lite kort på barn. Och också precis samma sak att det ökar med volontärer ifrån våra länder. Att unga idag efter gymnasiet vill gärna göra någonting bra om man åker ut till Asien eller Latinamerika och jobbar på barnhem och tänker sig att man gör en fantastisk insats. Och de flesta gör ju det såklart med goda intentioner, men det är ju liksom en fråga, behöver de här barnen ens vara på barnhemmen och vad bidrar man till? Och också, vad leder det till att det är olika personer som kommer under korta perioder? Vad gör det med barnen? Mm. Vad gäller anknytning? Och vi ska fördjupa oss mycket i det här med era erfarenheter från organisationerna. Men jag tänker, vad är ert mål då? Vad är det ni vill nå med arbetet? Ja, vi vill ju dels nå ut till allmänheten. Till svenska allmänheten att förstå. Svenskarna är en av de största turistgrupperna i världen. Och att dels förstå att man ska inte besöka turister. Det har funnits resebolag i Sverige som just har information om, har du tröttnat på att ligga vid poolen, besök ett barnhem. Och att man ska tänka efter, man ska inte besöka barnhem. Och bara dra kanske parallellen till om vi hade turister som kom och tittade på våra barn i skolor till exempel. Och också just nå ut till unga och diskutera det här med att åka som volontär. Det kan vara jättebra att åka som volontär, men man kanske inte ska åka till barnhem. Och framförallt då informera sig om vem är det som driver det här barnhemmet och varför är barnen här. Men ni måste ju vara, vi är ju vana vid att många myndigheter inte är så jättebra på att ta kontakt med den här sidan, alltså med organisationer som Childhood och Erikshjälpen och så vidare. Men så på vilket sätt kommer ni att samarbeta? Vi har redan ett etablerat samarbete, skulle jag säga. Och just för att vi har sett att vi måste jobba med barnets aktörer som kan frågorna och som också når ut till den stora allmänheten. Och vi tog till exempel fram en film som också kommer att visas här på Barnrättstorget på torsdag 12.40 om turisterna och barnen, för att försöka liksom nå ut. Det är en film som finns på UR skola också, att vi vill nå ut i samhället och vill nå ut till gymnasieungdomar och diskutera frågan. Och vi är faktiskt inte, det är ändå ganska tidigt. Om man tittar på människohandelsscenen internationellt så är det här en fråga som nyligen har börjat diskuteras. Och USA ger årligen ut en trafficking in persons report där de lyfter trafficking, alltså människohandelssituationen runt om i världen. Och de sista 2 åren, och framförallt nu senaste rapporten som kom nu i veckan, så lyfter man just det här. Att det här barnhemsturismen är ett ökande problem där våra länder faktiskt bidrar till människohandel med barn i länder där vi ofta har också stora biståndsinsatser. Jag vet inte om du kan vara kvar en liten stund till. En liten stund. Det var trevligt. För jag har ett par frågor till dig, men jag vill ändå höra från er andra om ni kan liksom berätta om era perspektiv. Ni delar ju, ska vi väl säga, bilden av vad det kan göra med barnhem. Och det är många som, eller det är flera som inte delar er bild, så jag ska bara säga att ni är överens. Men ni har ju olika perspektiv på den då, hur ni arbetar. Så hur arbetar Erikshjälpen med den här frågan också? Ja, vi har ju ett antal år kämpat med den här frågan. Vi, för 20 år sedan stödde vi barnhem, precis som många andra organisationer såg det som ett bra sätt för barn att få hjälp runt om i världen. Men kom mer och mer till insikt om att det är någonting som inte stämmer. Vi lärde oss mer av barns situation, vad man utsätter barn för. Jag tror också att den efterdebatt som har funnits i Sverige kring våra barnhem i Sverige faktiskt påverkade oss också, hur vi såg vad vi faktiskt gör ute i världen och inte tänker oss speciellt noga för. Så hela den processen har gjort att vi mer och mer har ställt om vår verksamhet. Vi har avslutat en del samarbeten som är partners som vi har, där vi har sett att de vill inte lämna sitt sätt att jobba med barn genom barnhem. Vi jobbar ju idag mycket mer genom typ socialarbete, att vi har folk som rör sig i miljö istället, hjälper byar, hjälper familjer. Vi försöker stärka familjer så mycket det går.
stärka barns hälsa, utbildning, för att de ska vara så starka som möjligt i den miljö där de befinner sig. Men det låter när du säger nu om Erikshjälpen, som ibland kan vara en huvudgivare till många, till exempel barnhem då, eller andra, alltså till länder eller till byar. Hur ser det ut om ni bara plötsligt drar ut? Alltså det är inte så att ni försöker påverka, med påverkansarbetet på själva barnhemmet? Jo, det gör vi också. I många fall gör vi det. I många fall är vi också med och bygger nätverk där vi faktiskt försöker påverka genom de här nätverken också, att vi samtalar med de som driver barnhem. Vi är också med i många fall att försöka lotsa tillbaka barn in i samhället. Det är precis som vi sa här, att 80% av barnen i vissa länder har ju föräldrar. Någon förälder i livet. Eller det man ofta pratar om ute i världen, en extended family, det vill säga att släkt och vänner som faktiskt gärna hjälper till. Grunden för barnhem är ju oftast fattigdom. Det är något egentligen helt annat som gör att man lämnar iväg sina barn till någon som tar hand om dem och som så att säga kan i värsta fall göra profit på barnen, och där barnen ofta far illa i alla fall. Är det nolltolerans från er sida? Ser du inga barnhem som fungerar? Är det ingenting i det? Jo, det ska man nog säga också, att det finns barnhem som faktiskt fungerar ganska bra. Det finns barnhem som inte är så många barn. Det finns barnhem där det finns många vuxna, instabila vuxna. Det finns säkert undantag. Det finns också situationer när barn far illa och man måste ta dem ifrån en familjemiljö i någon form av institution. Mm. Men problemet som vi tycker, och som jag tycker, det är ju att när man ofta säger detta då, så säger folk så här: ja, men det kan vara fel på alla andra barnhem, men vårt barnhem, det är fantastiskt bra. Och när man säger så tar man inte liksom principen på allvar, utan i det här fallet så är principen barnhem fel. Precis som den var fel i Sverige för 100 år sedan. Men varför säger man att det är bra då? Är det för att man försöker där och tyckte att det ser fint ut, eller vad handlar det om? Ja, dels det är lite gulligt med barnhem. Det är ett lätt sätt att samla in pengar. Det ska vi nog vara medvetna om, att många samlar in pengar för den här typen av verksamhet. Det är lätt att liksom beskriva. Det är lätt att ta de här bilderna. Det finns ingenting som vita människor tycker är roligare än att åka ut liksom i de här, i världen, och ta de här bilderna, och så skryter man när man kommer hem: titta vad trevligt vi hade. Det finns massa saker att vara självkritisk kring, men det är också väldigt svårt, för i grunden är det goda människor som vill göra gott någonstans. Så det är därför det här blir så svårt att prata om. Folk blir lite upprättade. Vi ska prata om just det här med att vilja göra gott och vad man kan hitta på istället. Men vad är era perspektiv då från SOS? SOS Barnbyar grundades just i efterkrigets Europa som ett alternativ till barnhem. Så att redan då hade man en insikt om att barn inte mår bra på institutioner. Så istället ville man ge dem en familjeliknande miljö. Så vad SOS Barnbyar gjorde då, i 1949 i Österrike, var att skapa en ny typ av barnomsorg som var familjebaserad. Det var många barn som hade förlorat sina föräldrars omsorg under kriget, och det var också många kvinnor som hade förlorat sina män. Så då hittade man ett sätt att skapa nya familjer. Och som man insåg att barn behöver mer än man får på barnhem, är ju oftast då en ren säng, förhoppningsvis kläder, utbildning, skola och sjukvård. Men barn behöver trygga vuxna, de behöver en långsiktig relation med trygga vuxna, och de behöver, i de fallen igår, att behålla kontakten med sina syskon. Så det är också det att den trygghet man ofta har är sina syskon. Så det var också en grundläggande princip att man inte delar på syskonen. Det var så det började. Så att ha familjebaserad omvårdnad i mindre familjer. Sen har ju organisationen utvecklats sedan 50-talet och det spreds över världen. Idag finns vi i 135 länder. Och det man sedan dess har kompletterat med är ju, precis som du nämnde då, att arbeta med främst det förebyggande arbetet. Hur kan man förhindra att familjer splittras och att barn överges? Så det är allt större fokus från SOS Barnbyar att arbeta preventivt, att stötta familjerna för att förhindra. Och att barn blir omhändertagna är det absolut sista alternativet. Men att då man kan titta på antingen kinship care, som det heter, släktplaceringar, fosterhemsplaceringar, men då krävs det en stat som har ett utbyggt system, fosterhemsfamiljer. Till exempel, men också korttidsboende under tillfälliga perioder. Så man kan säga att också att SOS Barnbyar har gått från att vara en implementerande, omsorgsgivande organisation till mycket mer av en expertorganisation som jobbar mer med myndigheter, med stater och påverkan. Så det är också en stor skillnad som vi har sett. Vi har också påbörjat ganska stora återföreningsprogram då. Så att det handlar om förebyggande, men också att återförening för barn med sina föräldrar. Och då handlade det särskilt mycket om, eller särskilt började vara i forna
Sovjetrepubliker där väldigt, väldigt många barn sattes på institutioner. Och det är ett väldigt svårt arbete som också kräver lite på kompetens. Du behöver psykologer, du behöver socialarbetare som förstår den här mekanismen. Och där har vi gått in då ibland i ett korttidsboende där man får möta varandra i en långsiktig integrationsprocess då. Så kan man säga att det utvecklats. Du, bara kort innan du också säger från Kärlås sida, men jag undrar, det måste vara så svårt. Du nämner fosterhemsplaceringar eller att man är med släktingar istället, vilket ju egentligen inte heller behöver vara ett bra alternativ. Det kan ju också vara ett ganska miserabelt alternativ man hamnar i. Det vet vi med svenska barn också. Ja. Absolut. Jag är bara undrande kring möjligheten till att se på barnen som individer. Du jämför med barnhemmen i Sverige och när vi upptäckte hur det är skadeverkningar så kan man höja blicken och se. Det är klart att det kan vara samma effekter på barnen i övriga världen. Men alltså det här med barn som individer, vad passar bra för just det här barnet? Vilken möjlighet har ni som organisationer att kunna ta det perspektivet? Ett ganska stort, skulle jag säga, perspektiv och möjlighet i att vi har den här bredden på kunskap om just släktplaceringen. Kanske man har då en familj som kanske skulle kunna ta emot släktingars barn, men som kanske behöver stöd. Tillfällig ekonomiskt eller annan kapacitetsstöd. Sen beror det också på, som sagt, det finns 135 länder. Den kulturella kontexten är väldigt annorlunda. Den här fosterhemsplaceringen som vi ser är mer av en västerländsk funktion. I vissa delar är det helt otänkbart för en familj att ta hand om ett barn som inte är en släkting. Men i många andra länder är det självklart att man tar någon kusins kusins kusin väldigt långt bort och istället kan behöva stöd. Så att vi blir allt mer individanpassade, olika lösningar för olika barn men också olika lösningar för olika familjer. Och olika lösningar beroende på vilka statliga system man har för placeringar och omvårdnad. Britta, vad har du och ni fått syn på när det kommer till barnhem och som har gjort att ni har tagit ställning? Kärlets ingång till den här frågan är att vi jobbar för att förebygga våld och övergrepp mot barn. Det är varför vi grundades, varför vi finns. Och vi vet att ett av de allra viktigaste skyddsfaktorerna, både på lång sikt och kort sikt, är att barn har tillgång till trygga och kärleksfulla vuxna, långsiktiga relationer. Så barn utan föräldrars tillsyn eller vårdnadshavare som har tillsyn över dem löper ökad risk för våld och övergrepp. Och därför så är det viktigt för oss att jobba för att barn får växa upp i en familj. Det är också en rättighet enligt FNs barnkonvention förstås. Så det har vi alltid gjort under de 20 år som vi har funnits. Och vi har jobbat för de alternativ, precis som Annika berättade, mycket förebyggande stöd till familjer så att de som kan och vill får möjlighet att ta hand om sina barn. För mycket just när man pratar om barnhem handlar om brist. Det är fattigdom, brist på utbildning och då är det de frågorna man behöver tackla, inte omhänderta barnen för det. Det som är lite intressant tycker jag att när jag började på Childhood då kom jag bland annat med en bakgrund där jag hade jobbat på Socialhögskolan som 1999 och 2003 ordnade stora internationella konferenser som var UD-finansierade om Children and Residential Care Alternative Solutions. Så vi liksom gick ut och berättade för världen, eller tog hit 40 länder som pratade om hur kan vi liksom skapa bättre alternativ för barn. Barnhem är inte ett hem för barn. Och då var det så självklart för mig att det här är så vi ser det här i Sverige. Vi har kommit så långt. Det är en självklarhet att barn ska växa upp i familjer. Och när jag nu åker runt i Kambodja och Ryssland och så ser jag liksom följderna där. Det vi mötte en i Kambodja som nu leder en task force for children and orphans and vulnerable children. Och han sa, jag var på en konferens i Stockholm och sen gick vi hem och nu har vi lagt om hela vårt system. Vi vill inte ha barnhem. Och sen när jag kom till Childhood och folk fick höra att jag jobbar med barn i utsatthet i fattiga länder, då är nästan alltid den första reaktionen man får, stöden i barnhem, jag alltid vill åka till ett barnhem och vill jag stöda. Så på något sätt så har vi... Det är liksom någonting som händer i vår hjärna när vi pratar om barn i andra länder. Då helt plötsligt är det helt andra förutsättningar som gäller. Och kan bara säga, vi ungefär då också, för när jag började för 8 år sedan, då var det våra partners i
Asien, framförallt i Kambodja men också Thailand och Nepal, började uppmärksamma just den här problematiken med barnhemsturism. Volontärturism och barnhemsturism. Ungefär när liksom sociala medier började komma och började sprida det, så kom det väldigt mycket turister och man såg att det också ledde till en väldigt hastig framväxt av barnhem. Så sen dess har vi också lyft frågan utifrån det perspektivet. Men jag tänker just på rubriken på det här seminariet, alltså att vilja göra gott men att det kan då bli ett helt åt andra hållet, att det blir ont. Och givarperspektivet är ju någonting som ni slåss med och som man slåss med i de här sammanhangen hela tiden. Själv, lång erfarenhet genom via Världens barn. Vad ska vi exponera, vad ska vi inte exponera? Vi kan ju mäta när folk skickar in pengar och när de ringer och när de inte gör det. Och den där balansgången, finliret mellan att sälja ut sig lite grann eller till och med sälja ut barn för priset av att man får pengar. För det är ju pengar ni behöver ha för att fortsätta era verksamheter. Hur går diskussionerna hos er kring de här frågorna? Hos oss just nu är vi ganska hårda på det sättet att vi undviker så mycket vi bara kan att, om du använder begreppet sälja ut barn, alltså ta bilder på barn på det sättet, skicka folk i de här sammanhangen. Vi jobbar ju inte heller så mycket på just barn, men vi jobbar i byutveckling där barn får gå i skolan, där vi jobbar med familjer. Vi jobbar genom partners som har varit väldigt länge på olika ställen och känner de här förutsättningarna. De vet framförallt om vilka principer vi har när det gäller hur vi jobbar med barn och utsatta barn. Att inte utnyttja dem, att inte exploatera dem på det sättet. Och det är klart att vissa givare gillar ju inte detta. Man vill ju ha de här lätta bilderna. Vi har alltid en diskussion hos oss mellan kommunikationsavdelning och programavdelningen. Hur beskriver vi vår verksamhet? Tror de flesta känner igen. Ja, vi behöver göra det hyfsat enkelt för att folk ska förstå vad de ska reagera på. Och det måste finnas en del känslor med detta för att det är så... Det är så vi är. Ja, det är så vi är. Vi är enkla människor på det sättet. Och ändå så hamnar vi då i den här diskussionen. Men vi får inte förenkla för mycket. Vi måste komplicera detta. Och jag skrev en debattartikel i en tidning just om det här. För jag tyckte att vi har ju också en del relation in mot kyrkans värld och föreningsvärlden. Och nästan var vi än landar när det kommer till kyrkor eller, om man ska säga, goda människor som vill göra gott, så är det ultimata sättet att beskriva detta. Vi driver ett barnhem eller vi stöttar ett barnhem. Och då kommer vi nästan alltid på kant, för vi säger vi tror inte riktigt på barnhem. Och då har vi ett problem att diskutera. Och jag märkte det att vi tar nog lite stryk där på det sättet att folk går då till någon annan som beskriver detta lite enklare. Det tror jag med. Och så sätter man in pengar där. Det är ett jättedilemma, och vi vill ha medborgare och barn och unga som tycker det är spännande och viktigt att göra gott för andra människor. Så hur ska man då ta hand om de krafterna? Jag tänker, om man inte då får åka på sitt barnhem, jag förstår precis att man vill göra det efter gymnasiet. Åka några månader och få göra gott, för det är fint att göra gott och man får väldigt mycket tillbaka. I synnerhet när man direkt möter barnen ju. Så hur ska man ta tillvara på den kraften, för det är ju ändå också fantastiskt. Vi funderar just mycket på de här frågorna naturligtvis, som alla andra, just hur man kan ta den här goda kraften att vilja bidra. Men att vilja bidra också på barnens villkor, men kanske det du kan. Så att vi tittar ju också på lösningar, dels att hjälpa till på vårt kontor mycket mer, men också med vad du faktiskt kan. Det är ju kanske lättare om man är jurist eller översätter någonting, då har man ju faktiskt någonting man kan bidra med i projektform som vi verkligen behöver. Men att gå ut och möta barnen är ju aldrig en bra lösning, även om man vill det. Så att vi tittar ju på andra alternativ. Och det kommer just att ha direkt kontakt med barnen är ju direkt skadligt för barnen oftast. Och där är det upp till oss att informera om det, alltså konsekvenserna av det på ett sätt. Och det gäller ju också vilka bilder man väljer, varför man gör saker. Och precis som du säger, den här eviga dialogen mellan kommunikationsavdelning och programavdelning, att vi måste bli bättre på att förklara en lite ändå djupare analys på ett enkelt sätt. Varför är barn i den här situationen? Här är lösningen. Och det här händer om vi inte gör det här. Att det måste liksom bli en trestegsraket ändå. Och det är vårt uppdrag också att informera och upplysa och förklara. Som en NGO. Och där behöver vi bli mycket, mycket bättre. Att, särskilt så får ju vi många som ringer till oss. Och trots att de kanske stödjer sig barn där, så tror de att vi har barnhem då. Vilket är lite provocerande för oss såklart. Så att inte ens vi lyckas tillräckligt informera om att vi de facto startar som ett alternativ till barnen, för att vi tror på familjebaserade omvårdnad. Så det är jättesvårt att nå ut.
Och sen också att man måste ändra kommunikationen beroende på vilken typ av givare. Det gör att man ännu mer behöver tänka till. Är det en statlig givare? Är det en stiftelse? Är det en privat givare? En stor privat givare? Vad har de för grundkunskap? Vad har de för... Ja, det är väldigt, väldigt komplext. Och det blir allt mer specificerat till vilken typ av givare är. Man måste börja med en givaranalys och lägga ribban därefter. Mm. Så det krävs också mer och mer jobb från vår sida. Men nu är ni så förfärligt unga allihop. Men om vi ändå ser på era år i den här branschen. Kan ni... Många år, det har varit. Kan ni se en förändring? Jag tänker på den gamla bilden av att göra gott eller bidra. Jag minns min farmor, hon satt och stickade alltid, satt hon och stickade och stickade och stickade. Och det var det hon gjorde. Och det var ju fantastiskt. Och det var ju väldigt bra. Men det var hennes sätt att bidra. Hon behövde inte träffa barnen eller ta i dem eller vara med i mobilen. Kan ni se att givarperspektivet, alltså att givarna har fått andra behov idag? Av att komma närmare och vill vara där då? Som du sa, att ha dem i knät då? Jag tänker att det är flera saker och lite hänger ihop med det ni sa. Först tänker jag bara att det är verkligen, vi har ett ansvar som frivilligorganisationer och som mer professionella frivilligorganisationer att ta den här diskussionen, att inte låta oss styras av vad en enskild person som inte har så mycket kunskap vill. Då får vi faktiskt ta den diskussionen och det måste vi göra och då får det vara så att de går till sådana som är mer eller mindre seriösa eller vad de är, men då får de göra det. Men vi ska hålla ihop, tänker jag, om vi behöver ta den diskussionen, för det handlar om kunskap. Och jag tror att det också är, ja, jag tror att det finns absolut en större krav och behov på att få göra skillnad nu, att det ska gå fort, att det helst inte ska vara någon mellanhänder, man vill att det inte ska vara någon administration, för det tänker man är liksom bara pengar som inte gör skillnad, fast det är egentligen det som betalar att vi vet vad vi gör och kan följa upp. Men så ena sidan finns det en massa sådana krav och möjligheter, för de behöver inte gå via oss längre. De kan gå direkt till ett barnhem i Nepal, eller de kan vara på gatan i Nepal och bli upplockade och få göra någonting. Men man hör också, å andra sidan så finns det också mera medvetenhet om liksom den här vita räddaren som vi var allihopa kanske förut, att det finns att man börjar ifrågasätta det lite mer, hoppas jag, och inte minst de unga som börjar känna att det där kanske inte känns helt okej att tro att vi kan komma dit och rädda barn längre, utan att vi behöver ta det från ett annat perspektiv, att det kanske är det vi kan bygga på ännu mer. För jag hör också många av de här ungdomarna som har varit på barnhem och volontärarbete, det är inte alltid, de känner ju också i magen att det här känns inte helt bra. Så jag tror att det är inte så att de alltid kommer hem och känner att wow, nu har jag verkligen räddat världen. Vad är det de känner då? Att det var så kort att de rycks ifrån den här vuxna då? Som ja, men de kan dels få den här förståelsen att de är en bland väldigt, väldigt många. Och att de förstår att ibland att det vi ser och hör är att ibland så får barnen på barnhemmen liksom inte gör, de drar sig ifrån